väte var inte så svårt att hitta, för det finns nämligen typ i princip överallt. Universum består av 75% väte. Det är lite av livets bränsle kan man säga. Solen exempelvis är en enda stor väteklump som brinner hela tiden och ger jorden energi och solljus. Vatten är också ett exempel som innehåller två väteatomer och en syreatom. Vi kanske har hört H2O,